Ja, nej. En annan miljö än tidigare. Fast det är samma personer som sitter och tänkte prata lite med varandra. Vi är hemma hos dig. Ditt riktiga hus. Ja, det här är ditt hem. Det kan man säga. Ja. Ditt hem. Ja, det är mitt hem. Det här är, ja, det här är mitt hem. Ladugårdsvägen. Nej, vänta. Jo, det är mitt hem. Det andra är där jag bor. Mm. Är det så man säger? Där du sover. Det är där jag bor. Det är där jag gör allt. Nej. Det här är ditt hem, kommer alltid vara ditt hem. Ja. Älskar det här huset, fast... Du älskar inte samma inredning. Du älskar inte inredningen lika mycket. Nej, nu är det ett jävla skithus. Men du måste ju erkänna att det här rummet, det är mitt gamla rum, mitt gamla barnrum med blåa väggar och nu är det vita datorer väggar och strumpor lite överallt. Ja. Fast nu är det mycket ju vitt. Då. Mycket mer du vitt. Då. Ja, det här är inte du alls. Jo, det är inte du. Det är så fräscht. Det finns inte en färg här inne som är du. Inte en grej här inne som är du. Ja, med ljusen där kanske. Tycker du att det är fult här inne? Nej, det är klart. Det är kliniskt rent. Känns så. Ja, det är inte så skärmigt. Nej. Oh, säg inte det till morsan bara. Nej, jag ska inte. Men alltså, det är inte Andreas skärmigt. Lite så skitigt och ruffigt. Kan vi, är det skärmigt? Ja. Du. Sen man öppnar lådan kan gång... man hittar allting i lådan. Ja, men varenda gång du har varit i min lägenhet så har du sagt att ja, nu städer du bara för våran skull. Ja. Någonting sånt där. Men jag har jättefint i min lägenhet jämt. Jag har väldigt fint faktiskt. Ja. Det är på vad man jämför med. Men jag har det. Ja. Och det inte på toalett. Och så sa du, det var vad du sa förut, att det var en falsk fasad. Ja. Att jag började så fint. Ja. Det är ju ingen falsk fasad man har haft ett halvår. Det är, liksom, det är någonting som jag har tänkt på. Jag måste börja få finare. Liksom. Ja, men det är bra. Ja, det är ingen falsk fasad. Men det är du. Det är jag. Nu är det jag. Det är bättre än det var som det var förr. Men det är det, det finns ju inga grejer kvar. Jag kommer ihåg saker genom dofter och färger och saker. Eller jag kommer men det bättre. Luktar jag kommer likadant. Nej, nu luktar det färg för fan. Men inte här inne. Jo, jag kan fortfarande känna det. Ja. Det luktar likadant. Det luktar inte likadant. Jo, det gör det visst. Ditt hus, däremot har en väldigt distinkt doft när man kommer in i ditt hus. Jag älskar den. Det Ja, men det, man vänder sig inte. Man blir rädd. Men ditt hus så vänder man sig inte vid doften. Jag säger inte att det luktar illa, absolut inte. Det luktar Jone, det luktar familjen Björklund. Det inte luktar illa. Luktar Jone. Det luktar familjen Björklund. Jag vet inte vilken min doft är. Men det är en sån doft som inte lägger sig. I andra hus som man går in i, då liksom, oj. Försvinner inte. Nej, men det försvinner inte. Alltså, oavsett hur länge man är i det huset. Käftsmäll. Det försvinner inte, det är bara, det är där. Ja. Helt enkelt. Och imorgon gäller det alltså. Imorgon är det klassfest. Imorgon är det klassfest. Mm. Hur känns det? Väldigt lugnt. Men jag hade för mig att vi skulle få ha hela stadskällan från 7 till 2, ja, men det kommer vi inte få. Nej, jag är vanlig, tror jag. Jaha, finns det 2 våningar? Men herregud, stadskällan är på båda. Och då när vi gick där i trappan någon gång, när vi träffade Frank Pettersson, vet målvakten i Köping. Du var ganska full då. Nej. Du var typ, Frank! Tog upp sina high five. Man bara tittade på det, så gick han vidare. Jo, kanske. Det är precis som en André. Han gjorde en André. Ja, precis. Fast det var mer rimligt att han gjorde det som inte ni känner varandra. Ja, och sen direkt efteråt. Nej, när man är full, då känner man alla mycket, nej, mycket bättre. Du måste vara mer sådär full. Du är så skönt full då. När du är sådär. När du skiter i allt. Ja, men jag skiter. Ja, men... Då skiter du verk. Du hade inte gjort jag så annars. Alltså, jag är du är rolig. När jag är full. Alltså, jag liksom... Så fjant rolig. Ja, lite grann så. Jag är aldrig våldsam. Nej. Som vissa andra är det. Det har jag aldrig sagt. Skitsamma, det är klassfesten då. Jag blir lite obekväm i så här nya situationer. För det är ju en ny situation. Det är ju första gången vi är på en sån här riktig klassträff. Ja, jag var inne igår på Facebook och kollade vilka skulle komma. Och igen? Ja, jag ville verkligen kolla sådär. Uh-huh. Och det var ju, alltså... Man var ju
väldigt väl bekanta med vissa och flyktigt bekanta med andra. Ja. Men ändå så måste man liksom nästan hälsa på varenda en som finns där inne. Det blir en annorlunda... Och det kommer bli så pinsamt, ja. I början när alla är lite smånyktra. Mm. Då kommer det bli så pinsamt, bara tjenare, tjenare. Det är jag bra. Inte ska vara. Jag ska vara så här kraftigt salongsberusad när jag kommer dit. Nej, det ska du inte vara. Det ska bli intressant. Det ska bli så intressant nästa vecka och se hur mycket du kommer ihåg. Jag tror jag kommer skriva upp alltihopa som du gör. Nej, jag ska försöka hålla mig lugn faktiskt. Det har jag gjort de senaste två gångerna. KBK-festen och våran förra fest. Då är det lugnt. Men det är ju en annorlunda situation. Eftersom det blir att man känner till de här. Och en gång till så kände man dem. Och ändå så blir det att man bara, tjena, tja Victor Jebsen. Men man känner ju inte dem alls. Nej. Inte så det blir konstigt. Man är, vad ska man säga? Man är väldigt flyktigt bekanta. Mm. Men 10 års bekanta. Men ändå så vill man visa att man liksom inte, att man inte tycker att det är så pinsamt. Man måste ju liksom hålla någon slags konversation med nästan varenda en som finns där. Liksom. Ja. Vad gör du nu för tiden då? Jaha, okej. Okay. Ja, och sen, ja men ja, precis. Och efter 1,5 minut när man är, då börjar man kolla på klockan. Och går till man har gått igen, vad gör du då? Ja. Var bor du då? Familj? Var är du då? Jag tror att gå till baren. Nej, ja, precis. Jag säger det. Det är det värsta. Om jag kommer känna att nu ska jag ta en till öl. Om jag känner att det är riktigt, om jag känner att det är riktigt obekvämt och tråkigt. Då kommer jag sätta mig ner, så kommer jag dynga ner mig. Det kommer bli så. Nej, du kör så på alla 43 stycken som är där. Nej, nu är det till öl. Sveper den, tar nästa person. Sista person bara, tjena! Lalalala. Ja, men det värsta är om de liksom placerar ut den vid maten. Typ att man får bestämd placering. Och så har de medvetet satt någon bredvid som man kanske inte känner. Eller som man inte sett om det känner jag. Nej, det är med skräckblandad förtjusning som jag ser fram emot. Jag menar, om det är bestämda platser och man är lite salongsberusad. I alla fall jag kan ju hålla låda ganska, ganska enkelt. Jag är väldigt social. Ja, men du är bättre på sånt där än mig. Jo. Jag kan... Ja, det är... I alla fall... När det gäller i större sammanhang. Du kan ju ta kontakt. Jag pratar ju bara om det är någon som frågar mig någonting. Sak som kan bli lite märklig, det är om vissa kommer utklädda. Nej, men tror du det ska vara någon utklädd? Jo, jag vet att det kommer komma utklädda. Tror du det? Ja, jag vet det. Hur vet du det? Vi pratade med ens morsa idag. Men ska ni också på Halloween party imorgon, eller? Vem? Mattias Karlsson. Mm. Jag jobbar med. Mm-hmm. Ja, jag vet inte hur det varit sagt om det är. Så han och Dennis Åslund kommer komma utreda. Och tror jag vet om Caroline. Lyderik. Ja. Uh-huh. Så det kommer säkert vara en del som utklädda. Det kommer ju bli ganska märkligt. Några utklädda. Fan, jag sa det. Man ska köpa ett par vampyrtänder bara utifallat. Bara ett par vampyrtänder. Ja, utifallat. Det är väldigt lame utklädnad. Ja, då kan man lika gärna skita det. Nej, men då kan man lika gärna skita det. Jag måste, ja, men det är ju det. Har vi tagit det i programmet förut? Vad? Att det är sån hårfin gräns men att vara... Att man vill vara utklädd men ändå snygg. Mm. Och sen så är man inte utklädd utan har någonting. Ja, till exempel vampyrtänder. Mm. Då är det tuntigt. Men man vill ändå vara snygg. Man vill ändå att folk ska veta att så här ser jag ut nu. Jag kan inte komma dit med och vara liksom som när du var Jason Bateman. Det var det exemplet. Fy fan vad bra. Det var så bra. Fast det sämsta var att det var ingen som visste att du var Jason Bateman. Jag var tvungen att säga det. Ja, jag hade på mig kavaj och liksom slips. Men, och skjorta och till och med kostymbyxor och alltihop. Och sen så bara lite blod på den här vita skjortan. Och lite grann i ansiktet också. Var det autentiskt blod? Näsblod? Nej. Nej. Näsblod har börjat blöda nu för tiden faktiskt väldigt mycket. Men alltså, man behöver inte vara en bestämd person. Det räcker med att komma lite blodig på en Halloween party. Ja. Då är man ju klädd.
Ja, men vi kan ta med oss lite fake. Nej, vi ska inte. Jag ska vi kan ta med oss inte. Lite fake blod. Och sen så kan vi liksom ha lite så hänger lite grann för ögat så här. Måla några tändstartar som inte har slagit. Men vad jag skulle säga. Jo, just det. Hur vill du att folk ska om det ditt drömscenario, hur skulle du vilja att folk skulle se på dig imorgon? Hur skulle folk uppfatta dig? Eller vem skulle du vara om du fick bestämma själv alltså, när du kommer dit? Först lite laid back. Lite så här som att det är lite mystiskt bara, shit, vad fan är det? Är det Ante? Huh. Fan, han ser bra ut. Mm. Ja, men det vet ju. Man vill ju alltid vara snyggare än vad. Ja. Fan, han har växt till sig. Inte växt till sig, men han är lite tjock. Ja. Nej. Han har blivit jävligt mycket snyggare. Och sen så liksom efter en stund när jag går och pratar med alla lite så här, lite softa samtal så där. Lite mer berusad man blir, desto mer rolig blir man också. Jag kan dra lite humor. Så kan jag tänka att han har inte tappat sitt humor i alla fall, det har han inte gjort. Men du vet att folk ska uppfatta det som typ äldre, snyggare, mer mogen och så där. Ja. Du vill inte att folk ska uppfatta det som du var då. Nej, verkligen inte. Det jag tänker om jag inte kommer. Men jag är ju äldre. Nej, ja. Jag är ju mognare och jag är definitivt snyggare än vad jag var då i alla fall. Ja. Det är svårt att inte vara. Precis. Men jag är som vin. Jag tänkte på det förut. Tänk om folk blir besvikna om jag inte är den där roliga clownen. Ja, som jag var för 10 år sedan. Vad fan är han nu? Han är ingenting längre. Det var ju allt han hade. Om inte jag kommer, alltså, typ, kommer upp med kalsongerna och springer och fjantar mig liksom. Så på då. Det blir den här att de står 3 stycken i klungan som bara Jonne kommer. Tja Jonne, läget? Alltså, alla, säg något roligt nu då. Alla förväntar sig att du ska göra något roligt. Ja, precis. Vi sätter oss Jonne på. Titta på vad vi tar. Han är skitråkig. Drar. Nej, men det. Nej, men du är ju fortfarande den här clownen. Fast det är du ju när du är med oss i ett annat sällskap. Ja. Så är det fortfarande den här clownen som gör roliga grejer. Så inte lika mycket. Nej, ja, men du gör lika mycket, men det är inte folk skrattar inte lika mer sofistikerat. Lika mycket längre. Jo då. Det är bara du som inte garvar lika mycket längre. Nej, men jag väljer ju de skämt jag vill skratta åt. Men jag behöver inte skratta för att tycka synd om dig. Du är den som skrattar minst. Oftast. Men jag skrattar nog högst också oftast. Mm, för då är det nog bara du som skrattar. De gångerna. Ja, men då är det typ bara du och jag. Men Henke där, man skrattar åt allt du säger. Jag fattar inte. Och det har jag sagt åt honom. Karl har bra humor. Nej, men han skrattar åt allt. Allt. Nej. Det finns inte. Det vet jag. Ja, men han är, fast jag vet inte om det är bra humor när man har alla sorters. Det är jobbigt att landa platt om man drar ett skämt inför Henke. För han visar sig tydligt typ att ja. Ja, precis. Då vet man att det inte är roligt. Om Henke inte skrattar, då är det plattfall alltså. Ja. Nej, men det är klart att man vill att det hade ju varit härligt. Ja, men hur, men du, jag måste ju bolla tillbaka frågan. Hur är du att de ska se det där? Det hade ju varit härligt om man hade kommit med en bok. Nu. För 2 år sedan tänkte jag att fan, innan klassträffen måste jag skriva färdigt med boken. Ja, så kommer du med den under armen. Nej, men skitsamma. Det behöver inte ens bli berömd eller känd eller populär, utan direkt med att jag skriver en bok. Så man har den i alla fall. Okej, jag har ju några skivor. Jo. Det har du ju. Så jag utvecklas på det planet också. Att jag kan sjunga och spela lite här. Ja, men om det hade varit lite mer lokalt känd så hade det varit ännu bättre. Ja. Jag strävar inte efter att vara känd faktiskt. Jag gör inte det. Det är ett sånt jävla plus, men jag gör inte det. Jag tycker det är kul som satan håller på med musiken och sådär. Och jag vet att jag gör bra låtar. Och jag vet att de flesta låtarna skulle jag kunna spela in och göra riktigt bra. Alltså på riktig studio. Men jag strävar inte efter att släppa platta. Fy fan vad jag ljuger för mig själv. Det är klart jag gör det. Vad fan. Det är klart jag vill bli känd. Ja, men fan, du gör inte det. Du gör inte mycket för att vara hjälpa till. Du försöker inte så mycket. Du spelar in dina skivor och sen blir det inte mer. Det är inte som att du skickar iväg dem. Nej, jag vet det. Men det är så att jag har ju skickat in det på Facebook och sådär. Jo, men det, nej, men det lugnt. Hjälper inte. Nej, men jag vet. Lugnt. Jag håller in på Facebook. Och jag vill att någon gång att någon liksom ska bara, för fan vad bra låtar du gör alltså.
Alltså flera stycken kommer att säga att då har jag liksom någonting där på gång. Då kanske jag kan skicka in någon skiva liksom, att om fler personer tycker om mina låtar. Men just nu så, jag vet inte om du gör det. Vad tycker du om då? Ja, du har, det säger du, jag tror inte du är berömt. Det har jag. Ja. Herregud, det har du blivit så bortskämd med beröm att du inte ens noterar det längre. Ja. Fy fan. Jag vill att du ska, jag vill att du ska nynna på låtarna när vi är tillsammans. Mina låtar. Kan du nynna på någon låt nu? På min nya skiva. Bästa låten är den vi har. Du nynnar en annan låt. Du kan ingen annan låt. Jo. Nej. Ja. Men nu, det behöver vi inte prata om nu. Satt dig på pottkanten.